Vi har ju haft det i egna händer de sista 15 rundorna, tycker jag i alla fall. Där vi vet att vinner vi den delen och vinner de speciella matcherna man måste vinna, så klarar vi det. Och där är vi fortfarande. Om vi tittar framåt då och vi tar Leksands matchen, det är lite av en nyckelmatch. Ja, och jag tror det var skönt för våra killar att veta att vi kan åka upp och ändå behålla vår tredje plats om inte det går vår väg. Men självklart så ska vi åka upp för att vinna och skaffa oss en bra buffert inför avslutningen. Än så länge har vi spelat väldigt bra mot Leksand hemma som borta, men de kommer nog att känna en fantastisk press på sig. Jag tror vi kan åka upp lite mer avslappnade med det resultatet vi hade idag. Vad säger du om det övriga restprogrammet sen? Ja, det är tufft. Det såg vi redan när säsongen började, att avsluta med Leksand borta, Malmö hemma, Örebro hemma, Växjö borta. Det visste vi redan från dag ett att det skulle vara fantastiskt tufft. Och det har ju inte blivit lättare, för det är ju topplagen allihopa. Men å andra sidan, det är roligt att spela de matcherna. Alltså, det är speciellt att möta topplagen. Och kommer vi med goda händer ur det här på ett positivt sätt, så är vi väl förberedda för eventuellt kvarsida att möta de här lagen en gång till. Så att det är ju det positiva om man ser det så, att vi blir väl förberedda inför vad som kommer skall. Ja, då har vi ett ypperligt läge nu. Kommer upp till Leksand, säkert mycket folk på läktaren. Det ska bli otroligt kul att få spela. Och sen Malmö på fredag, så det är otroligt roliga matcher nu. Det är ju en lång serie och snart väntar en eventuell kvalserie, och därför har ni gått runt på mycket folk. Kommer ni spetsa till femmorna lite nu inför slutomgångarna? Nej, det tror jag inte, utan vår uppfattning kommer att vara att vi kommer att börja på allt folk. Vi har kört så hela säsongen att de som är lite heta för dagen får spela lite mer. Jag hoppas och jag tror att vi har hittat en bra kemi på det där. Jag tror att killarna uppskattat det, att någon match får du sitta, någon match får du spela jättemycket. Det är upp till dig själv att visa att du ska vara med och spela.